Nej, men gud. Wow, vilka pangbrudar. Får man säga om man känner någon av dem här? Mm, jag känner en av dem. Va? Gör du? Emilia. Känner du Emilia? Ja. Nej, men Nathalie också! Hon är redan... Hon var ju med Idol. Men gud vad oklart. Just... Nej, men det är ju supersnygga. Alltså, det är ju jättekul att man känner folk. Men det är synd när jag ska krossa deras hjärta liksom. Det blir jättesvist. Det blir tråkigt liksom. Men det är väldigt mycket brunetter alltså. Jessica Stonegård, Isabella Englund och typ Emmy Rönning ser ju lite så här samma ut. Det är ju så här, det hade ju kunnat vara samma tjej. Ja. Oj, hon jobbar alltså som artist. Ja, hon är ju en Idol. Ja, men herregud. Det känns inte som att många blir något efter Idol. Alltså, alla är jättesöta, men jag känner inte så här... Jag känner inte så hotad. Det gör jag inte. Ja, men jag tror nog att Nathalie skulle vara lite sånt. Alltså, Linn Skönbäck. Hon ser naturligt vacker ut, men sen kanske hon inte har en personlighet, det vet inte jag. Men vissa ser man ju så här, de här kanske är lite mer drama liksom. Mm. Men Nathalie vet ju inte ens om hon kommer känna igen mig. Men Emilia då, hur kommer det bli? Tjena tjena. Jag har inte känt att hon liksom är den genuina, mjuka som jag känner liksom att Nathalie kanske är. Finns det någon troublemaker där tror du? Ja, det är tre stycken som jag tycker ser lite mer så här uppkäftiga ut. Vilka då? Det är Isabella, Paula och Emmy. De klipper av där. Ja, precis. De verkar vara lite bråk. Liksom. Precis. Alltså, jag skulle aldrig kunna så här ställa mig och bara... Vilket gäng va? Det här blir spännande. Emilia.